Hej allesammans, mitt namn är Josef. Josef, eller Josef, eller vad Josef jag nu är, Josef. Välkomna till Speldags mitt i Warriors tur här. Jaha, just det, han kör nu. De spelar ju på, de har ju ingen respekt för att vi tar pauser emellan på 25 sekunder. Vi har ju helvete Warrior, vi har pratat om det här. Nu får han fan inte betalt. Yes, nu är det Rosalina. Och Rosalina, nu jävlar tar vi inga chanser där. Nu tar vi Mario's Dice Block. För jag vill till det här molnet. Säger du moln eller säger du moln? Moln? Mm. Säger någon moln? Ja. I Göteborg säger man moln. Va? Moln och blåst. Eller blåst? Nej. Jo. Stamsite, du vet. Stamsite, Marcus. Ja. Han skrattade jättehögt åt mig när jag sa att det att det var så mycket blåst ute. Han bara, det heter ju blåst. Jag bara, aldrig hört blåst. Men tydligen så är det väldigt vanligt man säger det blåst. För mig så ändrade det hela innebörden med tomteblås. Tomteblåst? What? Tomteblås. Ja, tomteblås. Ska vi tända några tomteblås? Ja. Va? 30 mynt? Vadå? Vad gjorde du? Vad gjorde du med mig? Ja, hit! Snodde du min stjärna? Ja. Snodde du min stjärna? Var du så skönt? Var du så skönt? Fan, det är så skönt. Oh yes. Varför blev de också ledsna? De är ledsna för din skull. Ja. Var glad över att du har några vänner här på spelbrädet. Alla fy hatar ju mig. Fan, vad ful lir av dig. Oj, kolla, vi ligger exakt lika nu. Rosalina. Och så blir det gärna förverkeri för att du kom på delad första plats. Bra jobbat, du är lika bra som någon annan. Ja, oh, vad fan. Svamp. Det var inte det jag önskade med julklapp. Dash mushroom! Just det. Det har ju varit julafton nu när ni ser det här. Hade du en bra julafton, Josef? Ja, det tror jag att jag hade. Ja, vad bra. För vi är ju liksom on top of the game här, så vi spelar ju liksom in samma dag som vi laddade upp, va? Ja. Eller? Nej. Eller gör vi det? Nej. Find the doll with the most mini dolls inside. Oh, jag glömde kolla. Oh no. Ah! Ja, fan, fokuserar jag. Jag glömde kolla från början, så jag har ingen aning. Nej! Hade du rätt? Ja. Hur fan kunde du ha rätt? Nej, jag visste väl. Okej, okay, jag är redo. Jag fattar grejen. Det är små sådana där, nej, andra små sådana där som blir större och större. Mm. Jag tryckte på ready. Jag hade inte tryckt på ready, jag tryckte på något annat. Okej. Okay. Why? Fan, jävla toad bara skriker. Okej, okay, håll koll på den där nu. Den är den. Aj, jag är redan förvirrad. Och de har inte ens rört på sig. Nu. Ah, jag tappar bort det. Nej. Jag tror det. Jag har ingen aning. Vad fan, jag bara, jag har det. Jag har det känner jag. Välj då. Ja, men jag trycker på välj. Nej, du måste högerknappen. Jag trycker på högerknappen. Hamnar du där? Varför hamnar jag där för? Jag kunde inte välja samma som någon annan. Jaha! Och han valde... Jag kom sist. Jag valde först och kom sist. Jag hade ju valt rätt. Ja, det hade du faktiskt. Men du var inte tillräckligt snabb. Nej, jag tänkte bara att jag litar på Warrior att han tog rätt. För jag hade ingen aning. Så där såg det inte ut i träningen, kan jag säga. Nej, då valde vi väl samma. Eller valde du rätt? Ja, men alltså... Nej, ingen valde samma. Nej, vi gjorde... Alla valde olika dem här. Okej. Okay. Runda nummer 9. Runda nummer 9. Shy Guy. Start. Jag tror du har det här. Hoppas att ni i kommentarerna som tittar på videon har haft en god jul i alla fall. Ja, precis. Men hur var din jul? Du sa aldrig. Nej, men det är svårt att svara på faktiskt. Lite vi spelar in det här nere, så jag funderar på att faktiskt göra en fuling. Ja, gör det. Vi spelar ju faktiskt in 2 dagar innan jul nu, så det har inte varit julafton när vi spelar in det här. Det är inte 3 dagar innan jul. Det är inte så viktigt att diskutera kanske i videon. Nej, men alltså det är 2 hela dagar och sen är det ju dagen därefter jul. Ja, just det. Så 2 dygn plus det här som är kvar av det här dygnet. Aha, just det. Men jag vet inte. Du kanske har rätt. Oj, får jag slå? Ja. Fan, nu får du en coin. Eller är det en stjärna? Och jag kunde ju... om du inte hade gjort sådär så hade jag haft chans på den sen. Ditt pappiskeft. Ingen nolla nu, för då får jag minus. Mm. Så, och jag räknar ut att jag får en ally också när jag har gått klart här. Oh.
Vi pratade ju om Lejonkungen i förra avsnittet. Eller inte förra avsnittet blir det ju inte. Det vet jag inte. Men det, i förra avsnittet av Mario Party. Ja. Har du sett trailern till den nya Lejonkungen? Ja, som jag ska vara? Här, jag har sett dem. Vad kallar de det? Inte bara Lejonkungen. Ja, men Lejonkungen säger in real life. Eller alltså det är typ... Live action. Live action. Fast men det är ju ingen live action. Nej, det är inte live action. Det är inte något... Allting är väl animerat, eller? Ja. Det finns ju inga människor med i Lejonkungen, så... Nej. Så det är ju absolut inte live action. Nej, så det är helt konstigt att kalla det. Alltså det kan ju vara live action på det sättet att... vad är det jag försöker säga? Att ifall det är motion capture på alla djur och sånt. Ja. I den aspekten kan det ju vara live, fast det är fortfarande inte live action för det. Nej. Det är ju motion capture. Va? Det där var inte 4 steg, det var 5 steg. Åh, du hamnar på Bad Luck Space! Det där var 5 steg! Du hade väl lite otur då? Vad fan? Welcome to the Bad Luck Space. Shy guy, stop the roulette wheel! Åh nej. The Star Move skulle vara den som är minst farlig. Ja, det är nästan den som skulle vara bäst för dig. Ja. Haha! Give me all your coins. Hur mycket var det? 5 till alla. Ja, 5 till alla. Så 15 av mina 35. Ja, men vad tycker du då? Tror du att det kommer bli en bra film, Lejonkungen? Remastered. Jag tror den kommer vara OK. Jag tror det kommer vara kul att se. Mm. Jag hoppas att den är exakt likadan. Alltså, i manus, sång. Alltså, jag förstår att sångerna kanske inte är exakt likadan, men att de låter likadant och sådana grejer. Alltså du menar att du vill inte se några twist and turns i storyn liksom? Nej, för jag kollade nyligen på den här Mowgli-filmen som är på Netflix. Alltså du menar Djungelboken in real life? Ja, ja. Fast det finns ju en Djungelboken in real life som kom för några år sedan, va? Den kom 2015 eller 2016. Men nu har ju Netflix gjort en som heter Mowgli. Jaha, va? Som är med, den är liksom live action. Okej. Okay. Fast med animerade djur och såna grejer. Och där liksom K är med och Baloo är med och alla de här. Men storyn var helt annorlunda. Jaha. Okej. Okay. Och det enda som jag tyckte stod ut med filmen, det var att den var riktigt hjärteskärande, för de hade med en riktigt söt karaktär. Aha. Nu vet inte jag om ni inte har sett den här Mowgli-filmen på Netflix och spoiler tänker se alert! Den, så är det här en massiv spoiler alert. Okay. En jättesöt varg som är typ misskapt, så den är mobbad av alla andra vargar. Okay. I Mowglis flock då. Han är också varg fast han är människa liksom. Ja, just det. Misslyckas Mowgli och den här med ett springtest som gör att man får vara med i flocken, så han är lite ledsen. Och han bara, I'm not a wolf liksom. Säger Mowgli det? Ja, asledsen. Och så kommer den här söta lilla vargen. Det ser ut som en jättegullig hund, en vit hund. Och Michelle tyckte det ser ut som sin katt. Så hon blev jättekär i den här. Eller? Ja, nej, Safira faktiskt. Aha, okay. Så hon tyckte den var världens sötaste. Jag tyckte också var väldigt söt. Boot hette den här lilla vargen. Han bara, Mowgli, it's okay. We're both different. För han ser jätteannorlunda ut också liksom. Okej, okay, ja. And that's what makes you special, that's what my mom says, liksom, så. Och Mowgli bara lär sig ut och blir svinsur och bara, you're not special! Och liksom såhär, du är bara udda, liksom. Det är fel på dig och det är fel på mig, vi är inte vargar, okay. Liksom. Han var och på då sig blir själv, Boot asledsen och sticker. Mm. Och sen så händer en massa grejer i storyn. Mowgli kommer till människorna och lär känna dem. Okej. Okay. Bland lite som jag ska inte avslöja hela storyn. I alla fall så är det en jägare där som ska döda en tiger som förstör för alla i djungeln, så djuren vill ju också att den här tigern ska försvinna. Okej. Okay. Men den här jägaren då har ju ett troféställe. Och Mowgli går upp på natten och kollar igenom det här troféstället. Ja. Och där hittar han då spoiler! Jaha, jag kan fatta vad som händer. Boot. Ja. Oj, vad mörk eller? Så liksom det enda som var speciellt med den här filmen, det var en helt OK film. Ja. Om man inte jämför det med Djungelboken, riktiga. Okej. Okay. OK, ganska B, men OK. Men att de tar en söt karaktär och gör det så hjärteskärande att han dog olycklig för att Mowgli hade skällt ut honom. Han hade förmodligen sprungit därifrån i sorg. Nej, fan vad hemskt. Det var... Jag var lite hjärtebrusten och Michelle grät faktiskt. Ja, men fan. Det är ju jättehemskt. Jag vill inte se den här filmen. Nu har jag avslöjat allting. Michelle, ja. Så du kommer ju veta. Jag behöver inte se den här filmen. Nu vet jag vad som händer.
Nej men okej, okay, jag visste inte att de hade gjort det igen. Men jag är lite så här, jag är väldigt delad med det här. Alltså jag pratade mot mig. Ja, gött. För jag och Anna pratade om det här igår. Pratade om de här filmerna. Och jag och min åsikt är så här, vad fan ska de göra om alla filmer som är mästerverk för? Ja. Alltså, jag förstår liksom om man gör om en film som kan bli bättre med nya effekter och såna här grejer. Men det var ju inget fel på Lejonkungen till exempel. Så nej, varför göra om den? Förstår jag att de vill tjäna pengar liksom, men är det verkligen värt det? Alltså frågan är ifall det är så att de tycker det är ett mästerverk som de vill få in en ny ung publik igen. Jaha, kanske. Tänker, ja, så det kan är ju, det är ju ett sätt att se det på. Jag ser det inte så. Nej. Men det kanske är så de ser det. Jag tror att jag kan se det så. Mm. Men de som gör filmerna ser det nog inte så. Nej. Nej, alltså De ser nog pengar. Ja, för att det som jag tänker liksom är så här bara, ja, alltså jag fattar typ att de har gjort om Batman-filmerna en miljon gånger, för att tekniken har ju bara blivit bättre och bättre. Mm. Och Batman är ju en sån karaktär och film som blir bättre, alltså som kan bli bättre med bättre specialeffekter, för att det handlar ju mycket om det. Ja, det är ju liksom mycket precis. Action och sådär. Men Lejonkungen var ju en tecknad film som var bra tecknad, så varför göra om den? Fan, du vann. Yes. Oh. Och jag såg att de ska göra Aladdin ska också bli en... Och har du sett vem som är... Ja, det är Will Smith som är... Alltså, jag tycker om Will Smith. Jag tycker han är skön. Jag tycker han liksom har gjort många bra filmer och så. Mm. Men nu för tiden ser jag för fan Will Smith överallt. Ja, jag tänker, det han var är fan var det, som helst. Det, alltså, det är likadant som när Jennifer Lawrence var med i allt. Ja. Det är samma sak som när Chris Pratt var med i allt. Ja. Och nu så är Will Smith som är med i fucking allt. Jag kollade på Formel 1 sista racet för säsongen. Man där. Och helt plötsligt så bara oväntat så kommer en scen på när Will Smith står med en kamera och filmar när bilen åker förbi. Va? Står han där liksom, så står det verkligen så här. Oj. Will Smith actor liksom, verkligen sån här promotional event liksom. Okay. Att Will Smith var där. Men det var... Jag var inte han typ med på OS-öppningen med eller något. I som år. Sagt, han är fucking med. Jo, han rappade typ med någon. Jag kommer inte ihåg, men han är ju överallt. Jo. Och sen ja, han har ju blivit en meme nu efter YouTube Rewind också. Ja, just det. That's hot. Jag har inte sett den riktiga YouTube Rewind. Har du inte sett den? Jag har sett de remixerna som är hur det borde ha varit. Aha. Meme Rewind. H3 och Grand... Vad fan heter han? Grande. Ja, just det. Meme lorden. Jag tänker på Grandalf. Grandalf, om du kollar på den här videon. What up my dude? Shout out to Grandalf. Grandilf. Gå till kort. Nej, men änta tittare. Min änta tittare. Ja, men hej Grandalf. Kul att du är här. Ska vi bara börja så här. Varje avsnitt och speldags så här, består endast av shoutouts till folk som tittar. Vilka? I see you there. Other mannen. Nej, vi kan inte göra det, för då blir folk sura sen att vi inte shoutoutar dem. Ja, och sen så bara, alla som jag verkligen tycker om där ute, och sen så kommer man inte ihåg alla, och så bara, då blir det jobbigt. Det värsta är om man typ glömmer en. Ja, men det är ju det. Det var ju som, var det du som glömde bjuda in Marcus, ja, alltså Sventa Mark? Kan du typ berätta den storyn? Ja, vi har ju varit på Bråvalla, en festival i Norrköping, typ de fyra senaste åren eller något. Tre, fyra senaste åren. Och vi brukar alltid göra ett evenemang på Facebook, för vi har ett camp som heter Camp Johan. Och ni följer mig på Instagram, så har ni sett det här. Gå in och följ Martin Bum på Instagram. Följ Instagluten på Instagram. Ja, ni kan följa båda oss. Instagram, Instagluten och Martin Bum på Instagram. I alla fall, och då har vi ett camp som heter Camp Johan, där alla närmaste vänner hänger då och bor i tält. Och så var det jag som startade evenemanget, och så bjöd jag in alla, liksom allas flickvänner och allting, liksom alla som skulle dit, liksom alla som man liksom kanske inte är där jämt heller, liksom. Nej. Alla förutom Marcus Sventa Mark, som är liksom en grundmedlem liksom. Det var så kul, han blev så arg, det får jag höra fortfarande. Ja, säger alltid. Det var ju någon som han gjort ett evenemang efter det. Ja. Som han medvetet bjöd in alla förutom dig, och sen skrev typ så här ett inlägg bara, ja, ifall jag har missat några oviktiga personer. Ja, just eller det. Så kan ju ni bjuda in dem. Ja, för det var ju så jag skrev det. Ja. Nu kommer jag ihåg, ja, för att jag skrev liksom så här bara, för det brukar man göra på evenemang.
Ifall det är någon som har glömt, eller ja, jag har glömt någon bjud in. Om jag glömt någon bjud in den så hade jag bara glömt en av mina bästa vänner. Jävla dumt. Det var väldigt roligt faktiskt. Items. Oh, jag har ju golden pipe! Vad ska du warpa nu? Ja, jag gör det. I need a hade jag ens pengar för att köpa stjärnan? Det tänkte jag inte på. Ja, men det tror jag. Du har rätt mycket. Ja, det är 10 coins kostar det. Ja, men då så. 41. Nu vill jag inte landa på ett bad luck space. Så jag måste ha minst 3. Jag använder Mario Dice-blocken. Nej. Du ska trycka på Y. Jag vet. Jag kan inte. Hej! Bra, det gick bra. Ja, just det. Jag glömmer alltid bort att Mario är där. Han bara smyger bakom mig. Bad luck. Det där var ju 2. Nej, va? 1-2. Nej, det räknas med det första. Och det där räknas inte ens som ett steg, för det här är mellansteg. Aha. Det var därför jag hamnade på bad luck förut. Då räknade jag fel. Mm. Men det står ju, om du kollar på kartan, så står det ju exakt hur många steg det är dit med. När du flyttar på din markör så slipper du ju räkna på ditt gamla sättet. Ja, men jag orkade inte titta på kartan. Jag tänkte räkna. Ja, du tänkte. Smart i sätt. Oh! Who took the lead? Det är bara för att jag har 5 mer mynt än vad jag har. Då jobbar jag igen snabbt här. Jag har 5 mer. Kolla nu när stjärnan hamnar rakt framför näsan på mig här. Höger. Yes. Va? Det där är ju rakt framför näsan på dig, eller? Japp, jag står 2 block ifrån. Och det är min tur nu. Ja, jag tror fan att det är din pappa som jobbar på Nintendo, för det här är ju jävligt lutande mot ditt håll, faktiskt. Jag får ett item i alla fall. Kan jag få en... Vad är det här? Var en bil på mig? What? Call of Fly Guy to steal an eye. Nej, jag tror jag kunde snå en stjärna. Det hade varit grymt. Det hade sögit. Ja, det hade varit bra för mig, men dåligt för dig. Men vet du vad som är bra för ingen? Det är att det här avsnittet är slut. Fan, vad deprimerande. men det är dags för nästa speldags. Ja, jag tror du skulle fortsätta. Nej, men jag kan göra samma skämt varje gång. Nu ska bara träna på det här. Ja, vi ska träna på det här. Han måste ha sönder andras ballonger. Jaha, jag märkte inte. Utan att ha sönder sina ballonger. Han har ju allies ju, för fan.